2 touch, sula in. Där, en till. Ja, det där är bättre. Mycket bättre. Så. Sula. Sula in. Och så petar du, och så petar du. Känns det bättre att skjuta då? Ja. Nu får du lite fart i det hela. Kör en med höger. Nära. Sula. Och så petar du. Bra. Precis så där ska du göra med vänster också. Är du med? Sula in. Sula in. Här ska det gå fort. Där ja.